Hej och välkommen. Hej, tack. Idag ska vi göra en mätning. Vi ska se hur du mår på insidan. En mätning tar endast 5 minuter och mäter bland annat din livsstil, din balans i kroppen, hjärta-kärl och cirkulationen. Totalt mäter vi mellan 40-60 olika fysiologiska biomarkörer. Nu har vi fått fram ett resultat, så nu kan du sätta dig ner så ska jag plocka bort de här elektroderna i pannan. Man kan ha 100% i wellness score och i det här fallet har Lisa 69%, vilket innebär att 69% av de biomarkörer vi fått fram befinner sig i en god hälsa. Nu ska vi gå igenom de avvikande 31% som befinner sig utanför referensområdet och skapa en personlig hälsoplan. Och jag tänkte att jag skulle hjälpa dig nu och komma så högt upp på det här som möjligt genom att ge dig individuell strategi för kost, träning och 3 viktiga livsstilsråd. Mm. Jag har ju läst din enkät och nu tillsammans med det här så tänkte jag att vi skulle sy ihop en helhet och ett paket som du kan jobba med i någonstans mellan 6-8 veckor. Och sen kan vi göra en ny mätning och då kommer vi se din förbättring. Efter 6 veckor med den personliga hälsoplanen har Lisa uppnått 80% i wellness score, vilket innebär en förbättring på 11%. Det är jättebra jobbat. Genom livsstilsförändringarna har Lisa fått en bättre kondition, fått en förbättrad cirkulation samt blivit av med sin låggradiga inflammation i kroppen. Det är riktigt, riktigt bra.